Okej, jag befinner mig djupt nere under jorden. Jag befinner mig i Villa Bonvisis, eller familjen Bonvisis vinkällare, som alltså är ifrån 1500-talet, liksom resten av det här huset. Här omgiven av vinflaskor som man inte har någon riktig aning om när de är ifrån, eftersom de inte är märkta med etiketter, så känner man verkligen historiens vingslag. Och ett stort vingslag, det är det här. Familjen Bonvisi var väldigt förmögen och mäktig, och hela trädgården är omringad av en hög mur i sten. Men om faran hade kommit krypande, då fanns det en flyktväg här som gick 1,5 kilometer till närmsta kyrka där de kunde ta skydd. Men under andra världskriget, när tyskarna invaderade Italien, så satte nazisterna igen den här gången och för evigt cementerade in historien i marken. Jävla svin. Det här hade varit fantastiskt kul att kunna gå in i. Men nassarna, de gjorde mycket dumt. Jag ska visa en sak till som de gjorde. Här i salongen eller vardagsrummet på Villa Bonvisi så tyckte nazisterna att det vore jättebra att förvara sina stridsvagnar. Så de byggde en ramp och körde in här och hade det här slottet som bostad för sina soldater och även sina stridsvagnar. Så här, märken ifrån nazisternas äckliga, fula stridsvagnar. Va? Hur kan man vara så jävlig? Hur kan man ha så lite respekt för det kulturella och historiska värdet? Hur stort krig man än befinner sig. Jag har väldigt svårt att förstå det, att man bara kör in, skövlar, röjer. En annan maktgalen knäppjök som sägs ha varit här är Napoleon. För Napoleons syster, hon blev hertiginna av Lucca. Så han sägs ha kommit hit, knäppjök efter knäppjök, besökt det här stället. Och det bidrar ju mycket till historien. Nu är det slut med de galenskaperna. Nu har vi kommit hit för att neutralisera allt. Ja, det är inte därför jag har vapen. Det är för att vi ska jaga vildsvin. Vildsvinsjakt i Italien. 18 grader varmt. Klockan är 9. Svårslaget. Stort. Varför pratar jag så högt för? Vad dum det är. Jag vet inte. Flummigt.
man ser, det känns som en självklarhet. Men det är klart, det finns säkert de som skjuter rakt in i buskage. När de hör något. Sånt har man ju hört förut. Galningar. Vi har avbrutit såt nummer 2, där vi inte heller såg någonting. Och vi har förflyttat oss längre ner för sluttningarna. Och ska snart påbörja drev 3. Där hoppas vi kunna få lite kontakt med vildsvin. Faktiskt, det vore kul om det blev något skjutet. För att vi ska laga en vildsvinsragu på den här grisen hade vi då tänkt. Som är väldigt toskansk pasta med vildsvinsragu. Det är målet med denna jakt. Ja, just nu bara svingar jag. Öva sving här. Tredje passet för dagen. Och det varmaste. Vi får skjuta 180 grader här. Ja, vi kan inte skjuta på krönet där. För att vi får skjuta ganska nära här, eller neråt i backen. Så att det är inte så långa håll, vilket är rätt skönt. Men det är längre än första passet som var liksom 1,5 meter. Jävlar vad fort det gick. Det var ju tvärbom. Herregud vad dåligt. Veloces. Si. Okej. Okay. Någon reaktion. Någon reaktion, Anne. Okay. Ja, nu går de in och kollar efter grisen här. Men det är 99,9% bom. Jag såg kulan ta i marken och det var... Jag var inte i närheten. Jag vet inte riktigt vad som hände. Ett superkastskott, verkligen. Men vi kan inte liksom... bekräfta bom förrän allt är undersökt. Jag sköt på den första, de var lika stora. Kanet har varit lite långt bak. Vi får se vad som händer. De springer i fatten. Det är det som är lite problemet med jakt här utomlands, både i Spanien och Italien. Michele! Attento, No, no. Ah. Ho tirato fino là. Ah, sì, grazie. Ah, grazie. Di qui a lì, Grazie. Ok. Grazie. Den här vidsen träffade jag lite långt bak. Se det här, det är en taskig smäll, det är absolut inte dödande, så att en av hundförarna fick avliva den med en slugg här, här i örat, pangbom, rakt i skallen. Så den känner ingenting, den lider inte längre, det gjorde den i 5 minuter, men drevet är brutet och de kunde avliva mitt vildsvin här. Jävligt tåligt skjutet. Fan inget bra alls, men okej, den är död och det glädjer mig och det lugnar mig. Sen sköt jag en till före den här och den ska ligga här någonstans, också bakom oss. Male. Molto male. Molto male. Ma anche io molto male. Anche io molto male. Jag sa just det, det här var dåligt. Det här var dåligt. Han bara, ja, jag mår också dåligt, säger den här hundföraren. Han är gammal. Titta, den här galten har ju faktiskt... ganska fina betar. Vai. Det var uno ci cazzare così. 66. Vai. Det är trevligt att göra det här utomhus. Lite härligt, skönt. I Sverige hade det inte funkat. Eller det funkar ju, men det är så jävla kallt här. Jag gillar ju inte såna här bilder när man ska stoltsera vilt. Och jag stoltserar inte heller. Men
nöjd med dagen, absolut. Ett kortare eftersök. Den gick omkring väldigt, väldigt dåligt. Och hundföraren avslutar. Den här låg 35 meter ifrån vårt pass bakom oss. Men jag kan inte släppa. Alltså, nu hittar jag inget ingångshål på den här. Det är så märkt. Det är inget blod på den här sidan överhuvudtaget. Och jag hittar inget ingångshål. Det liksom existerar inte. Det ska bli extremt spännande att se när vi tar ur dem. Var det sitter. Jag kan inte förstå det. Vårt ride home har liksom åkt till doktorn med en av sina hundar som blev ordentligt uppsprättad. Så att vi lär bli kvar här ett tag. Då är det lika bra att hjälpa till. Nu ser jag, tar de av flanken här. Stryker den på plats. Det här bordet är ju... De har sköljt av köttet från topp till tå. Vilket är inte fel, jag brukar skölja insidan. Men nu är det helt sköljt och så lägger de det på det här bordet som är... Ja men... Jävligt smutsigt liksom. Jag vill inte göra för stora gester här så att de förstår vad jag menar. Och styckar upp det här nu. Så det här är mitt... det här är skottet på den andra grisen. Nu ser det ju väldigt, väldigt långt bak. Otroligt dåligt skott och det är den de fick avliva. Jag hann inte med svingen och träffade för långt bak. Här är utgångshålet. Det var riktigt dåligt. Och jag tror faktiskt inte att ingångshålet på gris nummer ett är särskilt mycket bättre. Alltså jag skäms verkligen. Mitt skytte är fruktansvärt dåligt. Det blir att åka till skjutbanan på fredag. När vi kommer hem härifrån. Direkt. Innan jakten kommer igång på allvar. Nu har det varit älgjakt och sånt där. Det är inte så mycket snabba skott. Men innan drevjakterna liksom verkligen kickar igång här i början av november. Då känns det som att då vill man vara redo. Och jag var inte det. Det stör mig. Ja, det var en lyckad dag till slut. Två vildsvin ligger trots dåligt skytte av mig. Men de är döda och vi kommer ta med oss en del av köttet hem för att laga mat på ikväll. Det ska bli riktigt, riktigt spännande. Helt fantastiskt att få vara på jakt i Italien. Alltså, detta land. Det bella. Nu ska ni gå in på vidfors.se för där får ni 20% rabatt på alla mina favoritvaror. Jag tror att kampanjen heter Jag tror att kampanjen till och med heter Lubbes favoritprylar. Klicka in på vidfors.se och knappa in koden SPV43, alltså Shots and Pots vecka 43, så får ni 20% rabatt på alla mina favoritprylar. Bara det, grymt! Fan, vilket välkomnande. Skål. Tack, skål. Vilken jävla dag, va? Det är så skönt att vara tillbaka här i den här fantastiska villan. En dag i 28 graders värmens jakt. Sagolik, det var ju superlyckat. Jag är inte nöjd med skyttet, men två vilt ligger och vi har med oss kött hem. Det är så skön känsla. Nu vill jag att ni inte ska glömma att övningsskjuta. Träna, träna, träna och gör inte som jag gjorde idag. För då träffar man just för långt bak. Och glöm inte heller att prenumerera på Shots and Pots. För vi blir så jäkla glada när ni gör det. Vi älskar er som prenumererar, följer, gillar, likar, delar, snitchar, googlar, jiddrar och allt. Fantastiskt. Så skål för er. Skål för den här dagen. Skål för jakten. Skål för Italien. Bella Italia. Skål för livet, skål för Peroni, skål för Villa Bonvisi.